Sanna, grattis till priset för årets prestation inom Special Olympics. Tack så mycket. Vad tänkte du när du fick höra ditt namn där nere? Jag tänkte att det nästan inte var möjligt att det var jag. Hjärtat dunkade och jag trodde nästan att det skulle bli Ricky eller så. För att sist så var det han som fick priset, vet jag. Varför tror du att du fick priset? För att jag hade varit så duktig på simningen. Berätta, hur kommer det sig att du började med simning? Kan du berätta det? Genom att jag fick se Heja Sverige på Rick och dem, och då var jag sugen att vara med så där på tv och lite avundsjuk. Jag ville också bli så där kändis och så. Sen har jag min syster Hedvig som tävlar i fotboll, jag är med i EM, och då var jag också avundsjuk. Och sen att jag ville bli som henne, så har jag tittat på Sara Sjöström, så jag ville vara med och tävla, och då var det simning som gjorde att det var lättast för mig. Mm. Du är bara snart 16 år. Hur bra vill du bli? Jag vill bli som Sara Sjöström, hon är min idol, så jag vill inte, simning kommer jag inte sluta med, där kommer jag fortsätta hela mitt liv. Härligt, grattis! Tack så mycket!